Och att ta det här steget att bara säga nu ska vi öppna klubb. Jag förstår att inte många skulle våga det. Just för att det är en ekonomisk risk. Alltså jag tror inte det är det ekonomiska folk drar sig för. Jag tror det man drar sig för är just det här the dark side av det hela. Man hör ju allt det här när det gäller kriminalitet och utpressning, ja, och dittan och datan. Det var det jag ville komma till också. Det gick ju sjukt bra i början tills vissa kriminella verksamheter fick höra om det är en överfett klubb där och de spelar hiphop. För det var det vi spelade ju. Mm. Och vi fick ju lite påtryckningar och så här, men vi hade en ganska stark dörr med ja, Musab som entrévärd. Så han, vilken Musab? Vår Musab? Ja, vår Musab, ja. King Musab. Ja, han är ju king och han hjälpte oss ju sjukt bra för han har ju bra kontakter med många i Malmö och kunde se till att hålla klubben clean och hade en bra dialog i dörren och, och förklara hur saker och ting låg till. Och vi var ju... Vi gjorde vad var ni med om? Vad fick ni uppleva som när det hände? Jag vet att man kan få den här iskalla känslan längs ryggraden. Ja, det en av de värsta sakerna var då kom en gruppering av kriminella i Malmö. Behöver inte säga vilken gruppering. Detta var 2015. Okej, okay, då kan man ändå få ett. Ja, så jag behöver inte förklara vilken gruppering av dem det var. Ja. Men de här hade ganska... vilt på olika ställen och de ville in men de kom inte in. De förklarade att vi kommer komma tillbaka fler och det gjorde de också. Uh-huh. Och det blev ett ganska stort slagsmål i dörren. De mot vakter, polis, batonger och piqué-styrka, hela den biten. Och det var väl inte jättetrevligt. Lite kalla kåra och så här, tänkte vad händer nu? Jag tänker vad händer efter detta? Men det hände faktiskt ingenting. De kom inte tillbaka, ingenting, utan det blev en ganska lindrig lösning på det hela. Men en värre grej var, det värsta som hände var en vän till mig som stoppade bråk inne på klubben mellan två dudes. Men det slutade istället med att den ena dudens polare tror att han som stoppade startar bråket. Så han drar en barstol i nacken på honom. Så han spräcker hela skallen och får åka in och sy. Alltså han drar ett jack liksom från här i mitten hela vägen bak. Så han fick sy 12 stygn eller något liknande. Bara för att han stoppat bråk. Och det var väl lite där jag började känna att Privé i sig var alldeles för stor lokal för att hålla i schack. Och se till att alla har det trevligt. För den sväljer ju fortfarande 1500 gäster. Att alla har det trevligt, alla har det säkert, alla blir nöjda. Och hålla en hög standard. Så vi valde att avsluta det och... gick över och körde fredagarna på Adelgatan istället. Just det kommer jag ihåg. Det har varit några gånger. Och det var, tyckte jag, var en roligare klubb och mer i min smak. Och vi fortsatte ju på det här underhållande konceptet med kortväxta och tjejer som var utklädda. Men det var skitpoppis, Adelgatan. Gaston. Är det Gaston? Gaston. Det hette innan det blev Ja, men innan var det ju tunneln och det var hur mycket som helst där. Ja. Ja, ja. Alltså jag minns att det var det. Jag minns att det var väldigt populärt. Det var väldigt många som ville gå dit. Ja, du hade ju Barcelona bredvid med tunneln. Alltså så här, så de jobbar ju med förkrök och sen in och festa liksom. Ja, ja. Och vi satte igång Adelgatan och det blev också bra. Fredagar, första gången vi gör event på fredagar. Så vi spelade på After Work och körde som slogan You're spontaneously too long after work. Just för att fånga de som after workar och sen bara jag vill inte hem än. Och så öppnade vi klubben lite tidigare, så vi körde ju en klubb som öppnade klockan 21 och stängde 03, så vi körde lite längre, stängde lite tidigare 05 som privé, men vi startade tidigare så att de som hade varit på after work och började bli berusade som ville fortsätta komma upp i tempo snabbare för att men det är tråkigt att gå hem och här är för lugnt, var går vi? Vi går dit. Så, och det blev ett bra utfall liksom. Det blir skitbra egentligen om man tänker för de som vill gå ut vanliga tider, så är det runt 11:30 tiden. Yeah. Och det är maxat där, då är det och klart man går dit. Det är de vi ville fånga som after work-gästerna som kom förbi och fortsatte dricka. Sen så kom det ju ett äldre klientell som var 30 plus som inte orkar vara ute till 05 och inte ser det som vinnande utan att man är gärna ute från 10:11 till 02 där jag personligen är idag. Jag kan väl säga mig, jag hela klubben baserades ju på vad jag ville säga när jag var 28, 29, 30. Att jag går inte ut till 05. Jag går hem 02. Det räcker för mig om jag är ute. Så att det var väl där vi hade tankarna och det funkade. Men
vi blev så trötta på nattklubb att vi la ner hela idén i slutändan. Vad var anledningen? Var det för att det var för mycket jobb eller var det livsstilen också som gjorde det? Både och. Det var ju krävande i att du är alltid tvungen att vara online. Folk skriver till dig mitt i natten. Mm. De ringer dig mitt i natten för de ska in på en helt annan klubb. Mannen, kan du fixa in mig här? Hur ska jag göra det? Jag är hemma och ligger och sover. Ja, men du känner alla, du vet. Hur ska jag nå chefen på dockan nu klockan 03:30, helt omöjligt, bror. Du förklarar dig själv liksom. Det går inte. Så att det var väl att man var online hela tiden. Du blev en offentlig person. Folk tar inte hänsyn. De frågar någon person, har du Alex nummer? Jag vill ringa han och fråga om jag kan komma in där. Eller min polare eller whatever. Jag plötsligt ringer du ett nummer. Du har ingen aning vem människan är. Hur fick du mitt nummer? Jag fick det via en polare. Ja, tack för att du ger ut mitt nummer till hela jävla Malmö liksom. Och sen var det ju livsstilen också. Du jobbar varje fredag, lördag, sent in på nätterna. Du kan inte vara ledig för att det är din verksamhet. Du måste tjäna pengarna fredag, lördag, för det är då du kan göra det. Mm. Så det blev väl pressen. Det var väl mycket jobb ändå innan fredag, lördag också? Ja, ja, absolut. Det var ju då, som jag sa, vi gick runt i varje affär och delade ut flyers. Och det tar ju sin tid. Att gå runt och prata och aktiv försäljning face to face mot människor och sälja in klubben. Så det var ju ett 3 dagars jobb per kväll kan man väl säga. Men du fick betalt för en. Så att då får man ta ett beslut, tänkte jag, att antingen så... Då var man äntligen snygg i håret för en gångs skull. Vi har en liten tävling. Gå in på länken här uppe, YouTube-länken. Och det enda ni ska göra är trycka på prenumerera-knappen. Då är ni med och tävlar. Lämna gärna en kommentar och dela videon. Få det gott att växa lite och få, kan bjuda hit lite fler gäster. Vi kommer utse en vinnare den 24 december till jul som kommer få en av de här tavlorna. Och de är gjorda av ingen mindre än vår egna Rahim som var här på förra podden. Så prenumerera, gilla, dela, kommentera, gör hela köret. Hade uppskattats, eller gör en av grejerna åtminstone. Ja, det var det.